Hej allihopa, hey everybody och hjärtligt välkomna ska ni vara till den här videon som är i betalt samarbete med EA och deras nya spel Star Wars Squadron som är det spel som vi ska spela idag. När ni ser den här videon, alltså idag den 2 oktober, jag var tvungen att dubbelkolla vilket datum det var, den 2 oktober idag så har det här spelet släppts och ni även också kan ordspela det här spelet. Jajamän, häng med mig och spela Star Wars Squadrons allihopa. Hey everybody, it's gonna be fun. Och det här spelet handlar om att du ska flyga med skepp och möta andra skepp och sen vinna fighten in the galaxy universe. För att göra det så måste vi först välja, är vi imperial or are we rebel? Så antingen kan vi vara Reza Bestov eller Ace Azamin. Jag tänker vara Ace Azamin för att man får ju också ändra lite på sin gubbe, va? Så här är min karaktär, det är inte Ace Azamin längre utan vi har Met Padam Skywalker Man. Ser inte ut lite som mig, om jag skulle ha lite längre hår kanske, så kanske det där skulle vara jag. Are you ready to begin the single player story? Note your progress will automatically be saved periodically. Yes, I am ready. Let's try out this game, man. Så vi kommer testa att köra lite single player, men det kommer också finnas multiplayer till det här när ni ser den här videon. Vi får se om vi hinner testa multiplayer även i den här videon. We will see, maybe, maybe not. Men just nu ska vi fokusera lite på single player och se hur det ser ut. Oh, I know you, you're Darth Vader, not so snäll, man. Oh, det var när The Death Star förstörde hela Alderaan. I remember that. Oof. Hey, it's you! Princess Leia! Och kolla, man känner ju igen karaktärerna. Jag älskar det. Jag gillar inte när Star Wars-spel går någon helt annan väg och man inte känner igen någon av karaktärerna. Here we see Darth Vader, Princess Leia. I'm all for it. I am all for it. Oh. East Vigalans, after the destruction of Alderaan. Åh, oh, det här det är krig. Här är det krig som jag ska vinna. Lord Vader's orders are clear. Are they? Yes. Wipe out all that remains of Alderaan. How? I understood the survivors were in hiding. Oh. Intelligence reports a possible Alderaanian convoy heading to Foster Haven. You are to draw them out and finish them off. Do you understand that, Captain? I understand. Men det är inte jag, så jag vet inte varför jag säger det. Dismissed. Är det min kapitän kanske? Nej, vänta, jag var ju inte Imperial, jag var ju rebell, så det här borde inte vara min kapitän. I'm a Rebel Alliance. I'm confused. Varför får vi se deras story? When I chose rebels, I want to see the rebel story. Oh, hello? Och grafiken är ju faktiskt inte att skämta om. Everything ready, Lieutenant Carroll. Squadrons on their way. They're excited to fulfill Lord Vader's command. And you? No qualms hunting down refugees from a world we destroyed? During the Iskallon uprising, you taught me to ignore propaganda. They're traitors, not refugees, and will be dealt with accordingly. I've prepped our usual Sigma 9 loadout. No. Only standard ties today. Flying old school, sir. This might be a real challenge after all. Nice. TIE fighters. Det kan aldrig gå fel med TIE fighters, okej? You hear me, Teresa. But I don't think you understand me. Drama. I guess we'll find out. Action. Sadness. Romance. Oh, hello? Follow my lead. Men vänta. And don't fire unless I give the order. The convoy is out there. Råkade jag välja den andra? Jag tror jag råkade välja den andra karaktären. Hur råkade jag göra det? För det där var ju den andra karaktären. Oh well, då får vi testa att vara Imperials då. We are now in the bad side. Jag råkade klicka fel. I'm sorry. Men det är ändå coolt. Jag gillar TIE fighters, so I don't care. Oh, here I am. Looking around. I can't run. Hello? Prepare for launch. I'm ready to launch this bad boy. I'm gonna launch the TIE fighter, man. Oh, hello. How do I drive this son of a gun? Oh, nej, jag känner att jag borde ha gått någon lektion här innan jag börjar sätta mig in här. Hello? Pilot, boot up your cockpit systems. Affirmative.
Affirmative. Ja, nu var jag resa bäst av. I did not choose this character, but it's okay. Boosting systems, we will kill the rebel scums. Oh, oh. Oh, this is epic. Oh, this is very epic. Okay. Let's get a clean launch. Lock onto my fighter. How do I lock onto your fighter? Press tap T to target the ship directly ahead. Yes, now I'm locked onto you. How can I fly? How do I fly? How do I fly? Online and tracking. Oh, yes. I understand. Throttle up and deploy out of the hangar. Whoa, I'm driving. I'm driving this car right now. How do I... Whoa. Yeah. Hallå, jag följer efter min kapitän nu. Oh, jag styr med musen så här. Very epically. Holy shit, vi ska följa efter den här. The rest of the fleet is back from Malastare. Very nice. We'll have plenty of help to deal with that convoy. I am gonna kill some rebel scum. I am increasing throttle, I'm going so fast. I'm following my lieutenant. We're prepping your Gazanti transport. Vad fan snabbt du kör? All pilots follow me. Quick pass the fleet, calibrate flight controls. Okay. All right. My name is Dresa Bestov, not met by damn Skywalker man anymore. Ready to roll. Wow! Oh my god. Det, jag borde säga det med att det här spelet kommer att finnas i full VR-support. Det gör säkert den när ni ser den här videon. Så att, men jag är inte säker på det, så don't quote me on that! Ah! Oh, okej. Så man kan köra alltså det hela det här spelet i VR. Jag skulle ju bli åksjuk direkt, men om man är bra på sånt så kan man ju göra det här. Okej. I am very, very good at this game. The vigilance reports our Gazanti transport is ready. Helix squadron. Okay. The Gazanti and dock for hyperspace jump. Hyperspace jump. Sure thing. How do I do that? Reach Gazanti cruiser to dock. Okay, I'm going this direction. Throttle down below the Gazanti so its locks can engage. Okay. Throttle down below. Below. Where? Hello? Oh, hit ska jag. Am I getting stuck? Yes, I'm getting stuck. Nu ska vi göra... Vänta. Invert or customize flight controls. Ah, det vill jag inte göra. Jag vill åka hyperspace now. How do I go to hyperspace, man? Helix squadron are docked and clear for hyperspace jump. Very nice. Remember, Helix. We'll have support. But finding the refugee convoy is up to us. Very nice. They won't escape the Empire twice. Nu känner jag att jag ändå valde rätt när jag valde fel. För det är ju kul att vara ond ibland. I am the Empire. I will see that Darth Vader, my lord and savior, will win this war. Oh, cinematiska effekter. Jag tror single player storyn är ungefär 4 plus timmar lång ungefär. Och sen så är det ju mycket fokus på multiplayer-delen i det här spelet. För att det ska ju vara kul att åka runt och skjuta mot andra personer in the real world. Fast i spelet, ni fattar vad jag menar. Möta andra spelare och lyckas liksom bygga ett bra team with your friends. To fight against the other team. You know? Vilket stort... Alltså det är ju väldigt stora ytor. Alltså det kan inte bli mycket större än att du spelar ett spel där du är ute i universum och flyger. Det är ju skitlångt till olika ställen. Vad ska jag proceda med? Okej. Okay. Gött. Ska vi parkera här någonstans eller? Forward sensor. Which ship? Oh, that ship. How do I scan? To scan an unknown ship or object, face it and tap T to target it. Then approach it. Your scan will begin automatically when you're facing the target and within 1000 meters. Nice. They're using meters and not feet in space. I like that. Scanning, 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 scanning. Slowing down, slowing down, slowing down. Don't. We're loyal. I swear. Good. Good. You are... Vad stod det? All right, de är rädda för imperiet. Det ska de vara. Jag ska skanna ett till skepp här borta. Where? Vad ska jag göra? Ska jag attackera den? How do I do that? Oh, we're gonna shoot a ship. Okay. Chase? How do I fire lasers? Vad ska jag göra? Ska jag skjuta den eller vad ska jag göra? Ah! Wow! Oh my god! Jag kraschar nästan rakt in i skeppet.
of spice. Okej. Jag blev nervös. Jag höll på att flyga rakt in i cargo chippet. Det var inte bra. I have all the right. I am the Imperial soldier, man. Oh. Vilken turret? Ah! Alla turrets. Wow, okej. Okay. I'm getting a target. Okej, okay. Du tar den nu. Det här, det är nu det börjar att jag ska börja vara bra på spelet också. Out of range. Set to divert power to lasers. Lasers will recharge faster and hit harder. Oh. Pew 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 pew. Nice. Ah, I got hit. Pew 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 pew. Nice. I am hitting all the things. Det är väldigt många turrets här. Hit the thing. Vad var det här ju? I'm trying. Jag har precis fått mitt pilotkörkort. Nice, epic, epic gamer moment. Loop. I'm looping around. I'm barrel rolling. I am doing all the tricks. I am trying not to die. I am okay. Okay. Look out. Ja, jag vet inte om det var good shooting. Jag fick mest panik. Hur gick det för er? Station master, that's okay. Four to rebalance power. Oh, det är coolt. Så du kan välja vad du ska prioritera. Och nu prioriterar jag mina vapen istället för att köra snabbt. Which was pretty epic. Pow, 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 pow. Did I hit it? Oh! Oh my god, jag kommer krascha det här skeppet innan jag ens hinner träffa någon mer. Okej, okay, let's go. Jag vet inte om jag är rakt upp och ner eller om jag är åt rätt håll. Where? I will prepare to fire. I am doing... What are we firing? Whoa! No! Disabled. I'm disabled! No, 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 no! Iron missiles! No! Oh no, Captain James was an imposter! Then so be it. Oh, jag tyckte att det var något skumt med honom. Måste vi döda Captain James nu? Det är ju faktiskt helt sjukt. Mash any button. Ping pong pong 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 ping pong pong. I did the thing! I will catch up with that traitor! That rebel scum! Pew, pew, pew. I will not let you. Add to divert powers to engine, you will gain speed and agility. Epic. Oh, wow. Jag vet inte om jag behöver mer speed, though. I'm trying. I am trying. I'm trying to kill Captain James. No, don't leave. No, no, the tunnel. I can't get past. Oh, I wanted to kill that rebel scum, but I could not. Wow, så de kom iväg nu och Captain James är med rebellerna. Han tyckte inte att det var rätt där som Darth Vader borde att göra med Alderaan. Oh, they are screwed. We got him. Det var ju Star Destroyer som blockerade deras väg där. Well, now we'll see what's happening with the rebels. Wait. Får jag se från bådas perspektiv? Oh, så jag valde inte fel. Det var bara det att jag var den andra först. Och nu är jag mätt med den Skywalker, man. I got so confused, man. Hey, mätt med den Skywalker, man. Okej, okay, jag fattar inte att man skulle få vara båda, men det är ju coolt. Då får man ju se från bådas perspektiv och man får testa alla olika skepp. Okej, okay, så nu har vi testat att köra lite single player i Star Wars Squadrons, men nu ska vi testa också att köra multiplayer. Och det som vi ska börja med att testa är Dogfight. Two squadrons duel for superiority in Starfighter only battles across the galaxy. Vi ser om vi kan hitta någon match. Det kanske inte är någon annan som spelar multiplayer just nu. Tänk om det bara är jag som sitter och väntar här nu på att köra Early Access. Jag vet inte hur många andra där som har fått tillgång till den här Early Access. Det känns ju dumt om det inte var någon annan om vi ska köra multiplayer. Hey, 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 we found the game! Det är två saker som vi ska testa i multiplayer. Dogfights och Fleet Battles. Fleet Battles har jag testat, men inte Dogfights, så att jag vet inte hur det här ska gå. I'm deploying. What are we doing? Squadron, I'm headed your way. Where are we heading? What are we doing? Jag tror bara att här ska man bara fightas mot folk. Vem är det där?
Robcat. Kill him! Åh, han är ju Imperial, jag ser ju det. Han har ju en sån där TIE Fighter liknande sak. Åh, han är duktig. Jag är sämst. Oh, I hit with a missile. Oh, vad han vänder sig snabbt. Han har ju sett alla Star Wars-filmer och vet precis hur man styr de här skeppen. Var är vi någonstans? Det är ju som världens skräpdjungel det här. Det är ju hur mycket metallskrot som helst. Okej. Där skulle det inte vara. Okej, det där gjorde ont. Men missile locking på mig. Oh no, incoming. Nu måste man ducka här. Oh, jag tror jag hann undan. Jag tror jag hann undan den. Om man får missile locking så måste man försöka undvika den. Det ryker om mitt skepp och jag känner mig inte bekväm. Okej, jag måste faktiskt dra härifrån lite nu. Få lite distans till det här. Vem är det som missile lockar mig igen? Wow! Okej, nu styr vi den. Sluta missile locka mig! Var är den där? The Twisted Jedi. You are gonna go down now. Jag dödar dem! I am the best gamer in the world. Ga! Jag ligger inte sist i alla fall. Maybe you, the twisted Jedi, I got you before, and now I crashed again, and I am good at this game. Okej, lite träning kanske hade varit bra. Oh, det här är ju spaceat alltså. Fattar ni, spaceat. Help me, they're attacking me. Everyone is shooting missiles at me. I'm dead. Oh, it was Robcat all along. Kolla, det är en som har fått 5 kills. Jag har i alla fall fått en kill. Här har vi något. Skvirrel, vad håller du på med? Du har dött 3 gånger och fått 0 kills. Come on. Help is on the way. Jag vet inte om jag hjälper mer än jag skälper faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Okej, nu måste jag locka in en missil här. Kom igen. Du! Det var en bra missil. Ah! Det var någon som fick lock på mig. Det var okej. Okay. Jag tror det gick okej. Okay. Oh, jag dödade en Twisted! Haha! Ah! Don't lock me. Not lock enemy lock. No enemy... Robcat, varför är du så himla duktig på det här spelet? Kolla, vad den kan följa efter mig bra. Jag måste svänga mer så här. Jag svänger bara så här, jag måste svänga mer så. Nu ligger jag näst sist. Why? Hur kan jag ligga näst sist? Defeat imminent. No, we can do this. Kom igen, rebellerna. Don't let the Empire win, man. Turn around. Go! Oh, missile evaded! Jag evaded missil! Men vem är det nu, Robcat, som är så himla mycket efter mig? Och jag förstår inte hur han kan vara så mycket efter mig. Du kan inte följa efter mig så här bra. Jag har ju kört i alla hörn och kanter. Nu har jag jagat och nu har jag kraschat. Och nu är jag bra. Allting är okej. Okay. Allting är lugnt. Alla grejer är okej. Okay. Där är du, Robcat. I'm gonna get you, man. You've been trying to kill me all the time. Kom igen. No! Twisted got me. Kolla det killcam. Alltså de är så himla agile med deras skepp alltså. Oh, jag ligger tvåa. 4 kills, 4 deaths. But no, nej, nu vann Imperiet där. All right. New Republic defeat. Ha. Snyggt där. Bra jobbat hörni. Så himla glad jag är över att ni vann. Va? Fick jag någonting? Nej, jag fick ingenting. Det var bara Absolute som fick heavy hitter. 11 000 damage! Jesus Christ! Och så får man experience här. Jag gick nästan upp till level 2. That's pretty nice. Och nu fick jag lite in-game currency här som man kan använda för att customize vissa söker. Ja, ni kan se här. Jag kan ju välja vilken typ av hjälm som jag vill ha på Metbadam Skywalker Man. Ni kan se, det kostar 400 glory för att köpa den här. Och jag har 200 glory, så jag måste köra någon mer match i alla fall. Weapons. Om du vill byta vapen så kostar det item acquisition. Are you sure you wish to unlock the Circa Guided Burst Cannon for one box thingamajam? If unlocked this item will be available for all New Republic ships. Nej, den här Burst Fire och Auto Aim. There is freaking Auto Aim. Jag behöver det. Det behöver jag. Jag köper auto-aim till mitt skepp alltså. All right, som jag sa i början så var det 2 olika saker som man kan köra här i multiplayer. Det var dogfight och nu ska vi köra fleet battles. Fleet battles är lite mer komplicerat än dogfight. Dogfight är ju bara skjuta panga. Inte tänka så mycket, bara försöka träffa någon och flyga omkring. Jag körde några till matcher efter den ni såg, så det är därför jag har lite mer in-game currency thingamajammers here. För att man var tvungen att vara level 5 för att kunna köra fleet battles. Så nu ska vi köra fleet battles. Och se hur det här ska gå. Det är en stor Star Destroyer längst bak om det är Imperiet som du ska attackera emot. Som är skyddad av 2 lite stora men inte lika stora som Star Destroyer-skepp. Och sen så har man alla små skepp
som man ska förstöra. Okej, okay, så jag är på Imperiets sida här. Ska jag köra support eller ska jag köra interceptor? Flown by the elite pirates of the Imperial Navy, the TIE interceptor combines high speed and 4 laser cannons, ideal for hunting down. Den kanske vi ska testa. Oh, där är våran Star Destroyer och där är våra små mindre skepp som ska skydda Star Destroyern. Och vart är de vi ska skjuta på? Okej, okay. Squadron, hang tight with me. Titan 1 at the ready. All right. Så vi ska förstöra deras MC-75 för att vinna. No, det var inte det jag tänkte göra. Det var inte det jag tänkte göra. Ja, oh, det här är ju jättebra. Det började inte alls bra. De hade ett jättestort skepp som jag åkte rakt mot. Det var inte optimales. Så här kan vi se en karta på hur det ser ut. Det är det här som vi ska förstöra. Och det här är det som vi ska skydda. Vi måste först gå igenom A, B, eller D, C för att sen ta oss till den där. Här uppe kan vi se hur det går för vårt lag. Ska vi se. De ligger ganska dåligt till just nu. Det ligger bättre till för oss. Pang! Shooters missile. Hit Gautos. He kill! I kill! I hit and kill! All right. Var har vi nästa target? Next target. I see you. Whoa. What is destroyed? Vem destroyade någonting? Det känns som att det går bra för oss. Vad håller vi på med? Prepare to attack. Okej, okay, så nu ska vi attackera dem här. Go for it. Go for it. Go, go, go. Så det är de här. Det är Rebel Frigates som vi ska ta nu. Snurra lite så det blir svårare för dem att träffa. Attack! Flyg inte in i den, som du alltid gör. Bam, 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 bam. De har tagits över där, men de har ju inte rört våra frigates än. Men de här är snart döda, så fort vi får död på dem, då har vi den här matchen. Jag tror att den är död. Är den död? Yes! Men jag är död. Okej, okay, Gautos, du måste lugna ner lite. Du har dödat mig varje gång här nu. Men jag fick ner skeppet i alla fall. Jag tror jag sköt på en sten sen i slutet, för jag trodde att det var skeppet. Men det är okej. Okay. De har en frigate kvar, och vi har två. Vi måste döda de små skeppen också. Vi måste defenda! No, no, no! Det går bra för dem! New Republic! You're going down! Jag dödade kontradog. Det var viktigt. Nu vet jag inte vart resten är dock. Vi har Berserker-kitten. You're going down too. Akta kanten! Ja, det var en kant där. Den måste ju gå sönder nu. Den är destroyed. Bra, bra, bra. All right. Prepare to attack. I'm preparing to attack. Hit with the all we got, man! Oh, vilka bra träffar. Oh, vilka bra träffar. Oh, nu kommer det missiler. Men jag drog undan, jag drog undan. Vi åker tillbaka lite. Going back, going back, going back, going back. Kör en surround sound. Jag evadade missilen. Jag försöker bara ta mig in här och resupplya lite. Är det för mycket begärt? Ja, vi fick ner frigaten. Nu ska vi ta Rebel Flagship-grejen. Flagship menar jag. Okej. Okay. The BC's MC-75. Var är den? It's all the way over there. Okej, okay, let's go. Okej, okay. Vad är den svaga punkter? Här nere kanske? Hit it! Boom! Det är deras power system som sitter där nere, så vi måste få ner den först. Så kan vi träffa allt annat sen. De tog ner våran raider. No, oh no, this is how I die. Make it count! Oh, jag blev dödad av MC-75-man. De hade turrets där ju. Kill cam replay, där är jag! De träffade mig med laserkanonerna. Okej, okay, de har ju så lite i liv kvar. Vi behöver bara träffa dem en gång till sen. Kom igen, kom igen. Jag tror vi fick den. Jag tror vi vann! Jan! Jag trodde att de skulle ta oss där ett tag, men vi fick dem. Vi vann. Imperial victory, yes. I never lose at this game. Look at me, där är jag. Placement match, oj nej, får man rank nu? Just det, man får rank på det här. Så det var ju tur att jag vann min första match. Men jag var inget bra. Okej, okay, kan man kolla rank här?
Måste köra 10 matcher för att få en rank. Det visste väl inte jag. Okej, okay, jag har ingen rank ännu, men nu har jag testat Star Wars Squadrons både single player och multiplayer i de två olika lägena. Det här spelet är kul, men svårt. Det kommer ta lång tid innan jag lär mig hur man ska flyga rätt utan att köra in i saker och ting. Jag vill tacka EA och Star Wars Squadrons som har sponsrat den här videon ännu en gång. Tack så mycket för att ni vill sponsra den här videon. Om du som kollar vill testa det här spelet så är det ute idag. Det finns en länk i beskrivningen till spelet om ni vill läsa mer om vilken plattform det går att spela på och såna saker. Tack för att ni kollar på den här videon. Ha det bra. Bye bye! Allihopa. Everybody. Have a good time. Everybody. It is fun to be here everybody. I hope you have a good time. Ba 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 bom bom ba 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 bom bom.